Andrea, vad är det som du har testat? Jag har testat ett par Project 90 från Extrem. Vad tyckte du då? Nej, men jag tyckte att det var en jätterolig skida. Den var, alltså... Den syns ju att den är lite lång för mig. De hade tyvärr bara den här att prova här. Jag hade kanske haft en kortare variant. Men jag tror nog att det här hade kunnat vara en skida jag hade köpt. Liksom. Den tyckte jag var riktigt nice. Härligt. Vill du liksom beskriva den mer? Men jag tyckte att den var liksom lätt att få upp på sväng. Och ganska mjuk och alltså, den är inte mjuk, men den är mjukare än vad den har varit tidigare. För jag har testat Project innan och tyckte att de har varit lite hårda för mig. Den här är liksom omgjord, lite mjukare, så lite lekfullare. Ja, det låter ju toppen. Vad ger du den för betyg då? Eftersom att den ändå inte fanns i min längd så är det lite svårt. Men jag skulle säga att jag ger den en stark 4,5. Toppen, tack. Okej Andreas, du har kört på Extrem Project 91. Vad tyckte du om den här? Jag är ett stort fan. Jag älskar den. Jag skulle kunna köpa den idag. Härligt. Vill du liksom beskriva den mer? Men den är otroligt allround. Den, man kan lätt få loss tailen om man vill, men den är samtidigt väldigt chargig och väldigt rolig skida helt enkelt. Toppen. Ja, och det är du som har preparerat backarna här idag. Hur är föret? Ja, men föret är väldigt snällt för skidåkarna. Inte så snällt mot oss som kör. Alltså vad ger du den för betyg nu då? Den får absolut 5 av 5. Tack så mycket. Okej Cornelia, Extrem Project 91. Vad tyckte du om den? Jätterolig, verkligen. Jag har hoppat och lekt i fiskkanterna och kört igenom pucklar och varit farlig där ute. Alltså en riktigt kul skida. Ja men härligt. Hur skulle du liksom beskriva den? Väldigt stabil, lite hårdare men ändå väldigt liksom lekfull. Jag tycker att den inte har någon stress ut ur svängen, utan man kan liksom ligga kvar rätt länge i svängen, vilket är jättehärligt. Men jag körde några kortare svängar också, så att den känns verkligen som att den liksom passar för allt. Jätterolig, alltså verkligen. Passar den i med det också många olika sorters åkare skulle du säga? Ja, alla har varit väldigt olika, alltså kommer från olika skidbakgrunder. Jag kommer från freeride-bakgrunden och vill ju mer ha en typ av sån här skida. Egentligen vill jag ha en mjukare skida också, för att jag inte har upplevt att jag kan ha så kul och leka så mycket på en hårdare skida. Men här kände jag att jag verkligen kunde det ändå. Så det var jättehärligt. Och den här är också 1,85, vilket bör sägas. För jag är 1,60, så att det är väldigt mycket längre än vad jag annars brukar åka på. Så att med tanke på det så är jag också glatt överraskad över att jag pallade stå på den här. Ja men toppen. Vad ger du den för betyg? Med alla de faktorerna så får den en 5. Kul, tusen tack. Tack. Okej Jesper, Extrem Project 91. Vad säger du om den här skidan? Ja, jag säger att det är en rolig allround-skida. Funkar typ överallt. Kanske inte off-pisten när det kommer lite väl mycket puder. Men en rolig skida att ha liksom, här i Vemdalen i alla fall. Så vad tyckte du då? 18 meter radie, det blir ganska stort. Egentligen inget större problem med det. Försökte korta ner svängarna, det var svårt, utan det är stora svängar, så är det bara. Men en ganska lätt och lekfull skida, mycket rocker. Ja, men jag tycker att de har gjort en rolig, liksom, lekfull skida. Härligt, så vad ger du den för betyg? Den får ja, jag lutar mot 3,5 först, men jag steppar upp den till en 4. För att den var rolig, kort sväng, stora skärande, och det gick att hoppa lite med här på vägen in till tillbaka till testområdet. Så att det är lekfull rolig, så 4, absolut. Tack! Nu står jag här med Tobbe från Extrem och du har med dig Project 91. Vill du berätta mer om den här skidan? Ja, Project 90 var en gammal klassiker från Extrem som varit med kanske snart i 10 år. Så jag kände att det var dags att uppdatera den till 2025 blir det. Så vi tog egentligen samma DNA från den skidan. Tog samma kärna, mjukade upp den lite igen och sen framförallt har den fått en helt ny shape. Med lite längre indrag, lite mer rocker, lite mer indrag i tailen och lite plattare profil bak.
Och kärnan, vad är den gjord av då? Den är gjord av bokpoppel och sen fullbred metall. Så det är 2 lager metall. Så hur skulle du säga att åkegenskaperna är? Pistorienterad all mountain är väl där vi satsade på. Egentligen en väldigt allround skida som funkar både när det är ganska hårt och lite mjukare. Men det är ju piståkning som är liksom huvudspåret, men den funkar om det är liksom puckligt eller uppkört, eller om du vill ta den, ja, men ta ut den lite, kanske inte när det är superdjupt i off-pisten, men ja. Du kan väl åka liksom hela framsidan med den, är tanken. Ja, men precis. Vilken målgrupp skulle du säga att den riktar sig till? Oj, skidåkare. Nej, men det är en ganska kraftfull konstruktion, så att du bör ju ha lite, ja, det är ingen nybra skida kan jag säga, utan den är höll till på den här övre skalan av skidåkare. Så den tål ju att tryckas på ganska rejält med, utan att den går ju fortfarande att åka långsamt med och fortfarande lägga schyssta svängar. Men den tål ju liksom tryckas på i så full fart, även när det är brant och hårt. Ja, men det låter ju kanon. Tusen tack!